Hej och välkomna alla samma. Nu ska vi spela ett spel. Jag vet inte vad du spelar med. Okej, så att... Dun-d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 un. Roblox. Det är så... Det är så att Roblox är... Murder Mystery! Yeah. Jag har tagit det. Boom shakalaka, boom shakalaka, ah, boom shakalaka, oh yeah, baby. Okay. So what? Okay. I don't know if I'm New. Jag kan visa vars bacon flakes är. Så om du inte vet vars de är så kan jag visa dem åt dig. Hip. Vänta. Nu glasar jag igång. Hip. Hip. Den här är så hemskt. Oh yes, baby. No! Enda dröm. Okej, så. Shit. Jag gick fram. Så jag ska ge bort min gubbe, nej, account, alltså Roblox account, idag. Shit. Om jag klarar den här banan. När jag klarar den här banan så ska jag ge bort mitt account. Den där delen är så stor. Nu blir så du vann. No! Det var så... No! Ja, jag kom just dit. Jag kände som något annat. Så, just pratade man. Jag ger bort mitt account nu alltså. Min användare är Gameboy 42443. Och mitt lösenord är 1, 2, 3, 4.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Det är en lösenord. What? Jaha! Det vi ska göra är... När så... Så var det var... Det är första gången jag live-lar. Nej, jag filmar. Det är första gången jag filmar en YouTube-video. Boom shakalaka, boom shakalaka. Ah, boom shakalaka, boom shakalaka. Ah, boom shakalaka, boom shakalaka. Oh, Jesus. Alltså. I want to hold a view down. What the fuck? Okay. Jag hoppas att ni likar den här videon ändå med den här ord. Okej, så att... Fan. Det finns ju ingen jävla stol som man kan sitta på så här. Det är en glitch. That's a brain. Eller inte in i klassrummet. Nej, inte hit heller. No.
Nein, danke. Ihr da bist so lang. Yes! Okay. Hello, there are strippers in you.